Hej och välkomna till en helt ny video. Idag är det dags för en till graffiti-video. Jag befinner mig i Märsta och idag är det ingen mindre än Hoffa som ska måla. Ja, jag ska dricka en öl, jag ska prata lite och Hoffa ska måla. Vad ska du skriva för någonting? Jag kan ju fan inte ens rita en streckgubbe, så jag misstänker att det blir loggan. Loggan? Den kanske jag kan göra. Ja. Och idag ska vi köra krom, svart, vit och rött. Som vanligt, för det är, liksom, det är svårt att måla med krom, det är enklare att måla med vanlig färg. Eller med vanlig sprayfärg, typ den här till exempel. Det är bra tryck och sådär. Krom är ganska liksom kladdigt, det dammar mycket, det flyger överallt. Så det ska bli jävligt kul, och ja, häng med på den här lilla graffiti-videon. Och skriv gärna vem ni vill att jag ska måla med nästa gång, eller vem jag ska lära om graffiti nästa gång. Det kan vara vem som helst, men nu ska jag... dricka ett öl. Väsby. Här är dagens öl, eller mina favoriter. Den här är också ett nyttigare alternativ. För att det är öl med 50% färg kolhydrater, så det är... Den är ganska nyttig. Men nu är det bara att börja måla, du får göra exakt vad du vill. Oj, vad gott. Nu ska jag claima det här huddet. Det ser fan bra ut. Jävlar. Fan bra ute. Ja, fast nu kommer vi till det jobbiga partiet. Fan, ska vi börja då? Ja, just den där. Åtta uddiga stjärnorna är fan inte lätta. Det här blir bra ju. Det är många som målar, som aldrig målar förut, som har problem med att göra S. Men det har varit fan bra. Ja, jag tänkte göra en annan variant först, men... Ja. Ja, just det, jag glömde säga att det är en säkring på den där. Du måste ta bort munstycket, så... Vad fan? Så bara... Nej, det här. Ja. Och så bara häller, eller bara vänder burken upp och ner. Så, ja, men då så. Sen är det bara skaka burken och köra. Brand new. Och helt plötsligt gick det ju från asnyggt till för jävligt. Men man ser vad det är för något. Jag har lärt oss första läxan, inte göra det mot vinden. Jaha, okej. Jag tänkte du skulle färglägga med krom. Ja, och det säger du nu. Nej, men jag sa det i början. Ja, okay, jag... Färglägga med krom och sen, för den där kommer inte räcka. Okej, okay, men jag lyssnar inte. Då är vi kvitt där. Det är väldigt improviserat. Ja, men det är så det ska vara, det blir bäst. Jävlar. Det har varit fan bra. Fan vad tråkigt. Jävlar, fan du målar snabbt också, det är fan bra. Det här ser fan jävligt bra ut. Jag tycker det är lite tråkigt, för jag ville att det skulle bli jättedåligt. Så, men han är en av de bästa hittills. Vi ser, nästa gäst kanske blir, jag vet inte vem, det får ni skriva. Jag ska ta en liten ölpaus här, bara se så att det inte är några getingar i. Oh. Jag gillar graffiti alltså, det är kul. Oh. Ja, men det här ser i alla fall jävligt bra ut faktiskt, jag blir fan imponerad. Han målar snabbt också, det känns som att han har gjort det här förut. Liksom. Det här gick fan fort alltså. När jag har varit här med Gurra och min morsa till exempel och målat, då har det tagit så jävla lång tid. Står det varit kallt också, det är lite jobbigt att måla. Men... Oh. Hundra likes så kommer min farsa måla i nästa video. Då jävlar, då kommer ni få se någon som är jävligt pratglad. 100 likes, då målar min farsa i nästa video. Eller? Ja. Ja, det blir bra. Farsan skakar på huvudet i bakgrunden. Ja,
jag behöver ju knappt prata i den här videon, för han vet ju hur man gör liksom. Det är inte som när jag målar med Gurra och min morsa liksom, då var jag tvungen att säga allt. Men han målar snabbt, målar bra, cam-kontrollen finns där liksom. Tar upp nästan hela väggen också, det är jävligt kul, för det är så det ska vara liksom. Man kan inte... Måste ju claima. Ja, exakt, man måste ju claima. Och det var många som skrev på min andra video också, eller ja, mina andra graffiti-videos, som säger att det är olagligt. Det är en laglig vägg. Jag hade inte tagit med Gurra till exempel ut och måla olagligt liksom. Det är en laglig vägg mitt ute i Märsta, så det är bara komma hit och måla. Och det är dumt att måla olagligt, det ska man inte göra, usch. Jag var fan lite förvånad faktiskt. Fördomar då, nu blir jag kränkt. Jag kanske glömde nämna att min lillebrorsa var en av de mest respekterade taggarna i hela Norrköping. Mm. Åh jävlar. Så, kanske acceptera som första. Mm, det här blir bra. Jag ville egentligen att det skulle ta lång tid, för jag ville liksom ha en video över 10 minuter, för jag behöver mer reklam. Nu kommer jag klippa in lite cool rockmusik här. Sådär, nu har Hoffa målat och det blev fan ganska snyggt som ni har sett. Det blev mycket bättre än vad jag trodde det skulle bli. Jävligt kul, och som sagt, skriv vilka youtubers eller vilka, vem fan vill, vill att någon ska måla liksom, ska jag försöka höra av mig till den personen. Men det är svårt att komma i kontakt med andra youtubers, tyvärr. Men i alla fall, jag ska försöka mitt bästa liksom. Och ja, har du någonting att säga? Är du nöjd? Ja, det kunde väl bli lite snyggare, men för att vara första riktiga graffiti-målningen så är jag väl rätt nöjd. Det kunde bli bättre. Ja, jag tycker fan det blir bra alltså. Man ser ju vem som har gjort den. Jag skyller på färgen. Det brukar jag också göra. Ja, nu har vi claimat orten alla. Ja, precis. Men det var väl det. Gillar det här klippet. Och som sagt, 100 likes. Och min farsa kommer stå här i nästa video och måla, förhoppningsvis. Han är väldigt bitter och han är väldigt... Han är gubbig liksom. 100 likes i alla fall. Tack så mycket för att ni har kollat på den här videon. Glöm inte att prenumerera och glöm inte att trycka på den här ringklockan också. För jag behöver ert stöd, va. Jag vill att ni ska kolla. För det är många av er som hör av er och säger: ja, nu släpper du video. Precis liksom samma dag när jag släppte en video. För det är ingen som har sett den. Så tryck på ringklockan och ta hand om er där ute. Jag älskar er alla. Mm.